Fick du killbesök, Nicky? Vi ser vad han gör. Hej killen. Ja, bra. Hittar du vattnet direkt? Duktig. Ja. Var du törstig? Herregud, har han aldrig fått vatten? 2 månader sedan. Han kanske måste ut och Nicky fixa som låter igen. honom vara här. Eller allvarligt. Ursäkta att det är lite stökigt här. Var det gott med vatten? Ja, där kan man sova. Ja, där kan man vara. Hej. Hej. Är du glad? Du är så duktig kille. Åh gud vad du är fin. Nicky, gå bort. Kom här. Lägg dig. Lägg dig. Du är trött. Nova gnäller. Akta så inte han hoppar upp och öppnar. Jag ska sätta gallret här emellan också. Nej, men jag tänkte att han kunde få nosa i hallen så han liksom vet alla platser. Men jag tror att han vill sova. Han är jättetrött.